älgmamma. Och det här är Saras mamma. Och Saras mormor. Och en vän från Näsåker. Det kan hålla på en Chula Blanc. Hej! Vad säger man åt dem till? Fråga dem som säger. Hej, Kid. Är det ni som är kidsen? Vad du har stilen. Är det mamma eller pappa? Mamma tror det. Är det mamma? Ja. Och så pellets. Gillar du pellets? Är det något från älg det? Vad tusen var det? Ja. Ja. Var det här som lät? Ja. Nu passet. Ni kom för nära. Man missade det. Det var jättekul att få skicka det till Marvin. Jag hoppas att jag äta svansen utav. Det är för han får se kort. Ja. Det är han är kort. Han är sådana gett upp. Ja, det här är älg. Sådana som man inte vill möta med bil. Jag måste säga att